11 september olyckorna och liknande. Så att det här är ju inte, alltså, vi mäter också personer efter en måttstock. Another one. Och det blir så fel för de flesta av oss. De allra flesta av oss här, vi är inte vita heterosexuella medelålders män. Vi är människor. Unga tjejer och killar. Another one. Det är nämligen så att medan de flesta av oss i Sverige de senaste åren har fått det allt bättre i form av hälsa, vi mår allt bättre, så finns det grupper som mår allt sämre. Som faktiskt mår sämre än vad man gjorde tidigare. Unga funktionshindrade, unga homo-, bi-, trans- och queer-personer, många, många unga tjejer. I de här grupperna så ökar ohälsan. Här ökar självskadebeteendet. Här ökar behovet av vård. Jag tycker att det är oacceptabelt. Det är ovärdigt samhället Sverige. Som ung tjej idag så är du mer stressad i skolan än vad killarna är. Du har oerhört höga prestationskrav på dig själv. Och de här prestationskraven de förvärras av att du också känner att du får inte ha en enda dålig dag i skolan. Därför att ett dåligt resultat kan dra ner betygen när det är en stressad lärare som ska använda de stelbenta normerna för betygssättning. Another one. Ja, och Miljöpartiet tycker att det är dags att vi värderar unga och tjejer lika högt som vuxna män. Och jag vet ju att om vi låter unga och kvinnor ha en åsikt och faktiskt anse vad som är tunga och viktiga frågor, då hamnar miljöförstöringen och klimathotet som de två allra viktigaste frågorna. Another one. Det finns en, jag har jobbat tidigare med biståndsfrågor, och det finns en oskriven regel i, när man jobbar med internationellt bistånd, och det är att om man har som allra största syfte att nå barnen och bättre miljö för barnen, då ska man satsa på kvinnorna. Det är ganska logiskt. Man vet att det är kvinnorna i många fattiga länder som ger barnen de bästa förutsättningarna. Det är också så att kvinnor är en bättre mall än männen när det gäller klimatpolitik. Det är nämligen så att män släpper ut mer koldioxid än kvinnor. Män äter mer kött.